Frölunda! Ja, och matchen är igång här. Vi har alltså final i BK Sevens Sport Cup, pojkar 16. Ja, det känns som att du är graden när man är det. Domare. Svart och vitt. Vi har Enköping i mästerdels vitt. Upp, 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 upp! Den är vit synden. Ouais, bra Andreas! Allez, toi, prends-le, prends-le lui! Kom igen, stå, kom igen! Kom igen, grabbar! Allez! Reprends ton équipe, Liam. Liam, parle à ton équipe. Allez. Ett på bollen. Snabbare pass. Bra. Bra. De måste passa mycket snabbare. Hjälp honom! Hjälp honom! Kör, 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 kör! Alle! Hjälp honom! Kör! Support, grabbar! Bra Axel! Allez! Allez! Faut prendre sur le côté, faut pas aller à l'intérieur. Allez, bon. Prends sur l'aile, Axel, prends sur l'aile, hein! Faut pas à l'intérieur!
Ja, men de börjar komma igen nu. Ja. Jag hoppas det. Ja, det... Det, de har jättestarka början alltså. Alltid. Vilket är inte så dumt, för att de har grova killar liksom. Ja. De är bäst i början. Exakt, så orkar de inte lika. Ja. Nu ska vi som dem. Ja, det är bra. Bra, bra, bra. Nej. Pourquoi ça sent là? C'est pas vrai, putain. Oui. Pådräkt, pådräkt! Ja, den där är våran. Vi måste göra ett försök direkt, annars blir det för mycket. Fokus, grabbar! Håll i bollen! Kom igen, grabbar! För många fel! Fokus nu! Kämpning! Allez! Trots någon avant, då? Han måste snabbare passa ut på kanten. Oj! Bra jobbat, Axel! Vilkelsa, Axel! Titta på bollen! Vänd om! De har inte vaknat efter lunch. No. Nästa gång så kommer de inte att äta. Nej. Vakna nu, grabbar! Vakna nu! Ingenting det här! Då har ni vila efter lunchen, kom igen nu! Djup. Okej. Okay. Kant, pass. Nu. Kör. Vad är det? Lian, ta fart, ta fart. Vas-y Lian, mon vieux, vas-y mon petit. Allez, vas-y, allez. Bra Andreas. Det bien, kom igen grabbar. Allez. Bra Andreas. Back in the game, guys. Kom igen. Kom igen nu! Grabbar, nu är ni på G. Kom igen nu! Kom igen, grabbar! En minut kvar av den här. En minut kvar av första halvlek. Ja, men det fixar vi. Snabbt tillbaka grabbar, snabbt tillbaka! Pas qu'on en prenne alors, je peux. Bra! Okej, Lian, var beredd med fart nu. Bra, alltså. Voilà. Et là, il siffle pas, là. Il a soulevé, là.
Ska vi sluta med? Joue la vite là quand ils reviennent. Rejouez la vite là. Putain, bougez-vous le cul. Starta andra halvlek här på finalen för Brasil. Axel, kör. Brasil. Gå. Axel! Axel! Musique Axel. Tu fais trois fois ça. Excellent. Mycket, mycket bra. Fortsätt så här. Kom igen Eriksson! Kom igen nu! Det är bättre steg redan! Ni är på G nu! Det är 3-2 då. Ja, det är riktigt bra. Riktigt bra. Andreas! Bra spel! 3-3, kom igen nu! Kom igen grabbar! Kom igen nu, Chappé! Så här ska ni spela grabbar! Vi joggar! Kom igen! Montrelleur, William! Samurajerna, kom igen nu! Man älskar de här killarna. Ja, precis. Oj, bra Liam. Ouais, bra. Mycket bra Erikslund. Mycket bra. Det är samma antal poäng eller har de gjort på samma? Nej, de har gjort. Prå det! Ouais! Il est pas si rapide malheureusement. Putain, la passe, ça c'est dangereux ça. C'est dangereux. Gul kort. Titta, gul kort. Hur ska vi spela nu då? Ska man spela speciellt där? Eller ska vi bara bredda? Mera utor och mera... Ut! Ut med bollen! Ut med bollen! Ouais! Tu vas tout seul! Liam! C'est parfait les gars! 4-3 Erikslund! 4-3! C'est parfait! Kom igen! C'est pas bon ça? Mycket bra spelat backarna! Bra forward! Nej, men vi har medgång. Det är bara 5 minuter kvar snart.
Sex ska det vara. Ja. Man får inte spela med fem. Jo, jo. Jo. Det är bra också. Det är okej, Simon. Nej, de är ännu tisat. Ja. Han är din, stånd! Bra, Stål. Bra, Stål. Bra, Svanberg. Ut. Bra. Bra, Svanberg! Bra fram, hjälp honom, grabbar! Hjälp honom! Support! Tapp, Andreas, bra! Bra! Det är bra, Rikslund! Det är bra! Till backarna nu! Snabbt till backarna! Kör! Har tiden gått över? Ut eller? Det är nog skit. Hur länge var ni ute i sådana? Nej, det var... Ja, de byter. Vad händer? Kom igen grabbar, se mätt Norge! Okej, Liam, full fart! Alle! Valide! Kom igen Andreas! Way! Support! Support! Bra Stålis! Det är det sa Nils! Bra! Men så var det. Ja, det är oschysst. Jag såg inte. Spann lite oschysst där. Jättebra. Kom igen nu Riksdagen, det är boll! Kom igen nu! Ja! Vuxen, tog! Ja! På! Akta! Kör Andreas, kör! Liam, på där! Way! Underbart grabbar! Fantastiskt Andreas och Liam! Way to go! Alltså, vi ber om ursäkt. Fem-tre nu grabbar! 5-3! Inte slut, kom två igen! Minuter! Två minuter! Vissa nu! 5-3, två visa minuter! Det är Olof. Ut! Bra! Han snodde den i tacklingen. Jag har fan aldrig sett. Aldrig sett någon liknande. Axel, det är trollkonsten!
Ut med bollen! Hela vägen, grabbar! Hela vägen! Utsnabbt! Ut! Liam! Nej, kör! Basta ball! Kom igen, Olof! Olof! 6-3. Det blev ingen. Om han inte har lagt till någonting. Han kan ju ha lagt till. Han kan lägga till. Ja, när han stod och pratade. När man tänker på början av matchen. Ja. Det är det som gör hjälten då det större. Grejen. Nu sparkar de bort på honom. Nu är det slut.